till Sjögran som alltså gör sin 400:e match. Oj, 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 dramatik på hög nivå. Fråga mig inte vilken fågel det är, Malin, men det är en fågel. Det ser ut som en and. Ja, på Camp Nou häromdagen var det en svart katt. Och Bachmann, det stoppas av en extra spelare här, kolla. Ja, hon blir lite rädd. Ja, det är en... Ja, vem skulle inte bli rädd här? En tjejand. Ja, en underbar situation. Ingen går skadad ur det där heller, det är skönt. Bachmann håller undan Elin Magnusson och så ytterkidan är alldeles underbar mottagningen. Marta kan göra mål. Bollen med vänster, ja. Oh, och då är det mål. Vad snyggt. Det är så vackert. Och vi har spelat 22 minuter i Rosengård tar ledningen 1-0. Det börjar med en underbar yttersida från Bachmann. Ja, oh, att hon vänder bort Elin Magnusson i samma rörelse där och hittar ut med passningen utsidan till helt fristående Marta. Så lägger hon över den på högerfoten. Ja, jag såg att hon såg lite förvånad ut själv nästan att det var nära att hon räddade den där faktiskt, Labbé. Här har vi den. Mm. Och sen yttersida med vänster. Har hon gjort 3 mål i Allsvenskan för Rosengård, Marta? Och det är klart att det är en spelare som du sa, underbart att hon är kvar i svensk fotboll. Hon kunde lika gärna hamnat i USA eller Tyskland eller någon annat land.